För nu ska vi nämligen försöka få med oss Thailand. För tiotusentals svenskar är just nu på plats i södra Thailand som ju drabbats av stormen Pabuk. Camilla Lebert Hirvi, hon har bott på svenskön Koh Lanta i många år utanför Krabi. God morgon, Camilla. God morgon, god morgon. Ni nåddes ju av den här stormen i natt. Berätta, hur har det varit? Det har varit väldigt lugnt faktiskt. Igår kväll så var det mer storm än det har varit, alltså mer blåst. Vi satt ändå i en strandrestaurang och åt, men de har dragit ner så där lågsäsongsplasten som vi brukar säga så att det inte blåser in i restaurangen. Men annars är det regnar ibland. Det som nu, som du ser, det är lugnt, ganska lugnt och folk är ute på stranden. Och så ibland så blåser det lite mer. Men det är inget extremt på något sätt. Nej. Men vad skönt, men ni hade förberett er för ännu värre då, kan man konstatera, eller? Ja, det thailändska myndigheter har gjort är ju att det har inte gått några båtar överhuvudtaget. Så att passagerarfärjan från Krabi har varit inställd och alla dikbåtar, alla utfärdsbåtar och fiskebåtarna stannar i hamn och sådär. Men bilfärjan har gått hela tiden, så det är gott att ta sig härifrån om man vill, eller de som ville komma hit har kunnat göra det. Så det har inte varit några problem. Camilla, du har ju bott på Koh Lanta i många, många år. Är det ovanligt för den här tiden på året att det kommer så här kraftiga oväder och stormar? Ja, just januari, februari, mars brukar det vara ganska ovanligt, men det händer att det kan komma ibland. Men oftast så är det ju väldigt fint väder just den här perioden. Så det är rätt så ovanligt att det ligger kvar flera dagar som det har varit nu. Hur har stämningen varit då bland de som befinner sig på ön? Har många varit oroliga? Ja, alltså det är klart, det skrivs ju väldigt mycket i media, så jag tror att det har nog trissat upp stämningen. Men jag tror att alla har varit ganska duktiga på att ta reda på, prata med thailändare, kolla på olika sajter och tagit beslut om hur man vill göra helt enkelt, om man ska vara kvar eller inte. För det är ju kanske inte helt faran över än, Camilla. Det har kommit vissa rapporter om risk för jordskred och skyfall. Hur förbereder ni er inför det? Ja, än så länge så har det ju som sagt, regnet har ju inte varit den mängden som det till exempel på lågsäsongerna kan vara, där det kan finnas en viss risk. Så att personligen känner jag ingen större oro. Jag pratar med mina thailändska vänner här och de känner väldigt lugn faktiskt. Ja, men vad skönt, Camilla. Tusen tack att vi fick prata med dig. Skönt att konstatera att det inte blev värre än så helt enkelt. Med oss nu har vi Patrik Nilsson som är presschef på UD. Det är många däremot här hemma, Patrik, som har varit väldigt oroliga inför den här stormen. Många har hört av sig till er. Ja, det är det. Och jag tror att Camilla heter hon, va? Som sa mycket tydligt att man har ju skrivit också rätt starka rubriker hemma. Att man pratar om den värsta stormen sedan 89. Och det fanns ju, man befarade ju det. Nu är läget lugnare, jag pratar med ambassaden nu på morgonen. Men visst är det så många, jag tror vi har haft över 150 samtal som har berört just detta. Oj, och vad undrar folk då? Vad är de oroliga för? Ja, initialt när man pratade om vad som skulle komma så var det ju framförallt öarna. Om man inte kan ta sig därifrån, vad gör man då? Mm. Och där är vi fortfarande i en situation där vi hörde att det är svårt att ta sig från öarna fortsatt. Och de samtal som har varit nu har ju mer handlat om logistiska problem. Så man vill inte bli strandsatt mer. Nej. Än att man är rädd för att skadas till exempel. Ja, bland annat. Och sen vet vi om att flygplatser, när jag pratar med ambassaden nu på morgonen, många flygplatser i det drabbade området fungerar. Men det är förseningar, vilket gör att det kommer påverka resenärer som ska transportera sig till flygplatserna och sen kanske få vänta. Mm. Hur många svenskar befinner sig på plats i Thailand just nu? Det är alltid svårt att gå in i en exakt siffra, men vi har bedömt och ambassaden har gjort uppskattningen i dialog med resebolagen också att ungefär 70 000 svenskar pratar man om i det berörda området. Oj. Inte hela tiden utan det berörda området. Och det säger ju sig självt och det är ju en extrem högsäsong just nu och Thailand är ett jättepopulärt resmål. Mm. Nu blev det ju mindre kraftigt än vad vi befarade, Patrik, men hur mycket kontakt har ni till exempel med charterbolagen och så där inför den här typen av situationer? Jag måste säga också, jag tycker att resebolagen har varit bra med att gå ut med information till sina resenärer. Vi har vår reseinformation på swedenabroad.se bland annat. Mm. De har gått ut med direktinformation och sagt, det här ska ni tänka på beroende på var ni befinner er. Jag tyckte Camilla sa det bra också. Om man inte riktigt vet vad som gäller för den lokala orten man är på, prata med hotellet, prata med de lokala thailändarna. För de kan också säga, vad ska man tänka på när man är just där? Mm. För vi ser att militären har valt att evakuera till viss del turister från Phi Phi Island. Men vi ser också att
man bevakar från thailändska myndigheter risken för jordskred fortfarande på olika orter beroende på hur mycket regnmängd som kommer. Och man, det är för tidigt för att säga att faran är över på vissa delar, och det ska man vara observant på, tycker jag. Så vad är status just nu då, Patrik? Det är fortfarande att ni är alerta? Nej, jag skulle säga det är lugnt. Det blev inte så illa som man befarat. Men med det sagt så tycker jag också att man ska vara observant på att det finns restriktioner från thailändska myndigheter fortfarande för vissa delar där man ska vara extra vaksam, och det ska man vara lyhörd för. Mm. Mm. Vad hade krävs då för att ni skulle gå ut med varningar till exempel, eller avråda från att resa till den här regionen? Vi har till viss del gått ut med en varning när vi säger att det är en kraftig storm som är på ingång, och vad ska man tänka på? Det har vi gjort. Men att vi skulle gå så långt som att vi skulle avråda, det har vi inte gjort. Utan den avrådan som en viss del media har pratat om vad gäller Thailand, det är en avrådan som ligger sedan lång tid tillbaka och handlar inte om storm, utan handlar om det allmänna säkerhetsläget i en viss del i södra Thailand. Fyra provinser tror jag det är, inte mer än det. Så att i det här fallet så har vi reserekommendationer där vi säger till svenskarna, framförallt handlar det om de som tänker, vågar vi åka ner till Thailand nu med tanke på att det skulle komma en så kraftig storm? Och där har vi kunnat vara en rådgivande funktion. Hur är det att möta oroliga människor på det här sättet? Jag menar, det går ju lite utanför ibland, utanför ert arbetsområde. Ja, och jag tycker så. Man får inte glömma bort, vad är vårt uppdrag? Varför sitter jag här? Jag ska prata för UD:s del till svenska som befinner sig där. Eller framförallt, och det kan jag väl vara tydlig med, att det är ofta anhöriga här hemma som ringer och är oroliga för de nära och kära som befinner sig där. Men man får inte glömma bort också thailändarna och de lokala boende som många gånger drabbas värre än vad svenskar gör. Nu ser vi att stormen rör sig vidare. Det är lite osäkert på riktning, men den rör sig mot Myanmar. Vad kommer hända då? Så att vi fortsätter ju också naturligtvis från ambassadens sida att följa vilken riktning tar stormen och vad kan det få för konsekvenser. Nu när vi ändå har det här då, Patrik, finns det några områden som ni avråder att resa till i världen just nu? Om vi ändå är inne då på turistsamtalen, för det är många som reser just nu, inte bara till Thailand. Jag vet att många reser till Turkiet, många reser till Egypten. Vi avråder, det gör vi, men inte från hela länderna. Tar vi Egypten som ett exempel, då avråder vi enbart från alla resor till norra Sinai. Vi avråder från icke nödvändiga till södra Sinai, inte Sharm el-Sheikh som har varit ett populärt turistmål. Turkiet likaså, bara gränsområdena mot Syrien, inte turistorterna ut med Medelhavet i Egeiska havet. Men man ska komma ihåg att terrorattentat i båda dessa länderna och i princip över hela världen kan ske i alla fall. Så att medskicket är väl att även om vi inte avråder så kan vi säga vara observanta på vissa delar. Så är det. Tack snälla Patrik. För att sammanfatta då, så mindre kraft än vad vi befarade. Ja. Kan förekomma förseningar vid flygplatserna. Men fortfarande lite alerta inför eventuella jordskred eller skyfall. Beroende på var man befinner sig, ja. Man kan följa det på er hemsida förstås. Det kan man också göra. Tack snälla Patrik.